How does it feel? Back. Hej. Bastian Sjösten, back. Kalle Johansson, back. Robin Axelsson, back. Johan Svensson, målvakt. Jesper Ekeberg, nummer 1, målvakt. 5, Kristoffer Lindholm, forward. Nummer 5, Petter Lindberg, back. Johannes Thornberg, forward. Nummer 4, Johan Ånelöv, back. Johan Norberg, nummer 18, back. Acke Ringström, nummer 48, back. Ante Kopponen, forward, nummer 15. 46, ESQ, tung forward. Nummer 12, Marcus Berg, forward. 21, Fredrik Håkansson, forward. 55, Erik Planeby, forward. 19, Jörgen Ekman, forward, Nyköms hockey. 27, Niklas Bröms, center. 3, Max Andersson, forward. Adam Thiem, center. Nummer 13, Matti Kopponen, center. Tränare. Erik Johansson, tränare. God jul. Roger Moström, assisterande tränare. God jul, gott nytt. Fredde, du har ju blivit av med Björlin. Hur känns det egentligen? Ja, det är jobbigt naturligtvis, både i omklädningsrummet och på isen. Men vi har ju en ny Björlin här bredvid oss. Jaha, har du fått in en till? Ja. Ja, där. Ja, där. Vad heter du? Charlie. Charlie. Och det heter din pappa då? Ronny Björlin. Ja, okej. Okay. Bra. Kör hårt.